Hej! Idag så hade vi tänkt gå till ett vattenfall, men det är så grått och det regnade på morgonen så att vi har bara typ tittat på serier och så. Men vi har bestämt oss för att åka till Night Market senare. Men först ska vi äta lunch och sen så tänkte vi ge oss in till stan så vi kan strosa omkring där. Det är inte kallt, men ser det blåser. Pizza, vietnamesisk vin och där har vi en pepperoni pizza med, är det öl härifrån va? Ja. Nu är vi på väg och ska ta en taxi här och åka till Pukwaks Night Market. Tips från Jackie. Ett bra tips är att alltid åka i de här gula. De som har 37, 37, 37 nummer, för att de är billigast. Nu är vi egentligen framme här. Oj, fått ut något från munnen. Nu är vi egentligen framme här på Night Market. Och vi säljer olika såna här peanuts med, av ost, chili, mango, alla kokos, massa olika smaker. Så finns det massa kläder, kimonos, massa street food, skaldjur i alla dessa former. Här är ännu mer nötter. De säljer ju verkligen den nötterna överallt. No thank you. Vi kan minta med den. Här är färsk fisk. Bara välja vad man ska ha till middag. Åh fy fan, helvete! Läskigt. Och grodor! Undrar om det blir en prins? Var är prinsen? Det här är svartpeppar tror jag det blir av. Det är ju verkligen allt. Jag vet inte om det här är torkade räkor eller hur ser det ut som det. Bara. Folk kör här inne på marketen liksom. De har fått vatten. Åh, så söt. Är det vatten eller? Är det något? Jaha, mjölk. Åh, gott. Goodbye my lover. Goodbye my friend. Det här är precis vid marknaden. Här brukar fiskarna åka iväg och fiska och så. Alltså, varför kastar ni plastpåsar i havet? Vad tycker ni om min nya? Nu har vi i alla fall hittat matställe här. Och jag ska äta. Jag ville ha sniglar, men de hade inte det oss där. Men idag dricker jag för första gången faktiskt den här tigerölen. Jag har beställt bläckfisk här. Och någon pommes. Och någon stark sås. Pannkaka här. Mm, yeah. Thank you. Dennis ska prova någon hotdog här. Ska vi se hur det smakar. Var den varm? Vad tyckte du? Mm?
Det blev lite shopping på marknaden. Och nu ska vi ha en taxi. Yes. Okej. Taximeter. Nu är vi tillbaka på marknaden och jag shoppade lite saker. Jag tänker visa er. Den här köpte jag till min pappa, en sommarskjorta med 200 000 dong. Dennis köpte cigaretter för 280 dong. Det är väldigt billigt här, musik. Och så köpte vi de här nötterna med karamellsmak. De kostade 120 dong. Och när jag säger 120, då menar jag 120 000. Så ni vet. Och så köpte vi även tops. Jag tror att de gick på 28 eller 22 tusen dong. Sen köpte jag den här fina hatten. Och den gick på 40 000 dong. Härligt. Sen köpte vi lite snacks. Jag vet inte vad de här gick på, för de gick Dennis in och köpte. Och sen sist men inte minst så köpte jag så här mycket ansiktsmasker. Alltså väldigt, väldigt mycket. Priserna är från 9 000 till 20 000 dong. Och jag ska se hur många jag har. Jag har 16 stycken köpte jag. Helt sjukt bra. Jag kommer ge bort några till min syrra också, så aldrig inte till mig. Ja, det var fyndet från marknaden. Har ni några frågor så skriv ner i kommentaren. Och glöm inte att likea och att subscriba. Vi ses i nästa video. Hejdå!